Här är det man vinner stora pengar. Här är det miljonerna går till. Och så försvinner storvinsterna in här. Där vi handlar all vår mat och mycket annat som vi behöver. Fin ICA Maxi här i Angered. Mycket fin. Vitaminer och hälsa. Här har vi fiskadrottningen. Här är det karameller, kungsgodis, oj, tuggummi och billiga klubbor. Här åker vi ner till kondition och musklerna. Det är här vi ska träna crudo i Angered. Oj, jag blir svettig bara och åker ner och tittar. Vi åker upp igen. Den stora kreatören och frisören Said. Det är han som gör våra vackra huvuden, bland annat. Vackra brudar här. Kan du inte le lite grann åt mig här nu? Så där, ja, fint. Du som vill vara modern. Ja, det är friska vindar ute på torget. Det blåser som bara den. Här har vi frukthandlaren och fiskhandlaren. Nej, fiskhandlaren ska vi egentligen inte visa för den är en liten halvsnorke typ. Men fruktgubbarna är bra. Rabbarna de har frukt och grönt från världens alla hörn och jävligt trevliga att handla dem. Nu är en av ett par restauranger i Angered centrum, Mixad. Den är bäst. Det är Mohammed som äger den här. Den är jättebra. God mat och trevliga gubbar. Fyra glada gubbar. Det är hela eliten på Mixat. Det är Mohammed och hans grabbar. Det är bara kvaiski tira alltihop. Eller hur pojkar? Ja, allting. Här har de också ett viktigt hus. För i den här kåken har vi Systembolaget. Så har vi en spelbutik och så har vi en ostbutik. Och så har vi Edeln i källaren som är en jäkla trevlig butik. Har vi köttaffär, halalkött. Jävla, kan du det? Vadå säger du? Det jävla molnet. Nej då fan heller. Nej då, du har sovit för lite. Här har vi Edel, stor och fin affär med massa grejer. Det är Anders som är chef här.